När folk frågar mig, vad är det bästa med ditt jobb? Så svarar jag, glädje. Känslan av att ge och att få glädje är underbar. Det kräver mycket energi, men det ger också mycket energi. Samma sak gäller där jag bor och lever. Jag känner glädje av att bo här och jag får energi. För det är här jag trivs, det är här jag kan ta hand om min häst, det är här jag kan rida vid havet. Det är här jag kan och får utvecklas. När folk frågar mig, vad är det bästa med att bo och jobba här? Så svarar jag, kärlek. Kärleken till bygden, till möjligheterna, till den skillnad jag får göra. Jag heter Sara Enander och jag jobbar som pedagog i Höganäs kommun. Välkommen du med. Thank you.